God morgon. Lite dåligt med ljus ska jag tända. Ja, så ser ni min kalufs. Jag har tvättat mitt hår idag med apotekets schampo. Inget respirator. Alltså, detta är bara reklam. Ren reklam. Jag är ju inte den som ger ut rabattkoder. Faktiskt inte. Men i alla fall, jag avslutade inte videon igår ju. Jag vet inte riktigt varför, det bara blev inte så helt enkelt. Kom i sängen rätt sent, vet inte varför där heller. Men jag vet inte varför det blir som det blir. Och jag skulle klä mig nu och med min färdig och bli så genomsvettig. Så jag är fuktig i håret, alltså det är ett sjukt. Alltså jag har kammat ut mitt hår. Men i alla fall, jag har sovit jättebra natt. Jag tror att det blir en powernap idag när jag kommer hem. Som sagt, det hände inte jättemycket igår. Gud vad jag hoppar fram och tillbaka. Men det hände inte mycket igår. Jag åt. Det var gott. Jag var lite så, ja. Sen hände det inte mycket mer. Och idag, vad händer idag? Det är det vi som vann. Jag ska gå senast 15:15. Jag har satt denna. Så att den ringer 10:50. Då ska jag ta på mig BH, tröja. BH, linne och tröja. Och sen ska jag gå. Så får det bli som det blir helt enkelt. För jag har inte någon. Vad heter det? Jag har inte ombyte mat tyvärr. Om det skulle bli så. Vädret visar att det ska vara sol. Men nu är det väldigt molnat. Jag är lite sådär. Det står 10% risk för regn. Jag har min jacka med mig i min ryggsäck. Och alltså liksom. Jag vet inte vad som händer. Jag får ta på mig min tjocktröja helt enkelt. Så får det bli som det blir. Vad händer? Jag är mer mindre färdig. Det händer inget speciellt idag. Jag mår hyfsat bra utav att jag tränade igår och det känns idag. Inte att jag har träningsvärk eller något sånt. Det är bara det att jag är väldigt övertrött. Faktiskt. Och jag ska smsa min kontaktperson också. Så ja. Så ser det ut. Faktiskt. Så ser det faktiskt ut. Men i alla fall, jag ska inte prata mer nu. Alltså liksom, jag har ingenting att prata om. Så att jag tänkte bara vänta in tiden. Så vi ses lite senare. Nu kliar man ju örat, annars är det i näsan. Oh my god. Jag skulle inte ha följt med på en liten mini-utflykt. Oj, tjusan, hejsan. Idag. De tar bilen. Någon dag i veckan. Jag vet inte exakt vilka dagar det är. Men där är några som tycker väldigt mycket om att åka bil. Alltså bara för liksom. Det är. Alltså jag tycker också det är jätteskönt att åka bil. Alltså man behöver inte tänka. Man kan slumra lite. Alltså lite så bara chilla helt enkelt. Men så blev det lite tajt i bilen. För att de två som. Brukar åka plus jag är lite bred av oss överlag. Så jag har lite problem när det blir lite för tajt. Jag behöver lite space överlag. Och sen så sa jag liksom till personalen som skulle köra. Ta de som brukar åka. För att jag åker ju bil. Var varannan helg. Alltså mig spelar liksom ingen roll. Jag ville bara bryta mitt mönster lite här också. Så man liksom inte bara blir inrutad. Överlag. Så. Men vi får se nästa gång. När det nu blir vet jag inte. Men som sagt. Spelar mig ingen roll så. Jag blev besviken. Absolut. Men. Jag skötte det bra. Personalen som körde. Hon sa att jag var så snäll att tänka på de andra. Och lite så.
Så jag känner liksom bara wow, jag var inte självisk. Det är jag väldigt duktig på att vara, tycker jag faktiskt. Men i alla fall, annars har dagen varit bra. Jag är skittrött i huvudet. Alltså liksom, oh my god. Och jag vet om att jag har en del att göra hemma. Så jag känner liksom bara så här, oh my god. Det var broccolisoppa idag till lunch, till den ena till den andra. Och jag har inte ätit denna broccolisoppa. De har haft den rätt ofta här och sånt. Men detta var min första gång på väldigt länge. Och de hade faktiskt potatis till. Kokt potatis till. Det gjorde det bättre. Jag måste ta medicin bara. För jag tror att den är gjord på mjölk och matlagningsgrädde. Så i och med att jag inte har läkarintyg på att jag är laktosintolerant så får jag äta vanlig mat. Det har funkat. De senaste gångerna har jag inte känt av. Men sen slutar jag ju liksom om en timme. En timme, om en timme och 10 minuter. Så. Jag ska dricka lite vatten nu och sen ska jag ta min bok tror jag. Eller ska jag titta på YouTube. Men sitter och redigerar jag inte här igen. Det gjorde jag igår och det tog för lång tid på min rast helt enkelt. Så ja. Men i alla fall. Vad tänker jag? Men det händer inte mer nu. Jag väntar en tid på att jag ska gå. Och ja. Nu ska jag bara chilla på min rast. Snabb uppdatering av vad är min förkontroll där. Jag ska titta på US Inc. Park. Jag har alla filmerna utom den sista. Jag ska försöka köpa den också. När vet jag inte eller någonting sånt. Har ingen aning. Jag ska välja språk nu visst. Vad har vi nu? Mina förkontroller. Jag blir alltid av med mina förkontroller. Jag måste efterkomma. Så. Svenska var ju allra längst ner naturligt. Det blev ju inte dubbad, det blev ju på text. Så, men jag tycker om sådana filmer. Jag har varit rätt sugen på att titta på dem rätt länge nu faktiskt. Klockan är alldeles strax 3. Jag äter sent mellanmål. Jag har satt, ska vi se här. Alldeles strax 3. Jag satt klockan på klart över. Och då ska jag diska för jag har jättemycket disk. Jag måste diska någon idag. Men när jag kom hem, det var duschen direkt. Så jag var före duschad, var hemma 20:01. Var före duschad till ungefär 1:30. Och sen la jag mig direkt och la mig, jag låg en timme. Alltså, och 10 minuter. Jag kom inte riktigt upp direkt heller. Men jag kände liksom, jag kan inte ligga här. Hur länge som helst. För då det blir fel med maten. Jag behöver diska. Alltså liksom. Jag behöver egentligen dammsuga också. Men det får jag ta. Jag måste göra upp ett schema nu. Från och med på måndag. Och då nu från och med på måndag. Så är det. Nästan rullande utöver onsdag. För då är det. 1 maj. Annars är det liksom. Då får jag planera in. Och hoppa över den dagen. För att jag kanske ska in till Lund och käka lunch med min kontaktperson den onsdagen där. 1 maj. Jag ska käka nu detta. Och titta på US Inc. Park som sagt. Och ja, vi ses till senare. Oj, vad långt ifrån. Nu är jag tillbaka. Hej igen! Klockan är så mycket som tar soffplattan. 7:45. Jag gjorde det jag sa innan. Att jag har diskat upp. Och så skulle fixa med maten. När jag kände liksom att. Nej, ja, jag diskade upp. Jag kollade inte på klockan. Jag gjorde så mycket jag kunde. Och kände liksom att nu börjar jag få för mycket front i giggen. Och då kan jag inte fortsätta. Då måste jag liksom sätta mig och ta en paus. Jag är inte. Där är jag inte så jättestark när det gäller smärta överlag. Så då lät jag det i takstället vara kvar. Och
lufttorkade helt enkelt till 4:10. Du torkar det, sätter in det och ska göra den här gräddsåsen på påsen. Kokar upp den, inga konstigheter, ställer den på en annan platta så länge. Och ska steka upp mina köttbullar och strömmen går i hela lägenheten. Jag får panik. Först märker jag inte att det är avstängt. Förrän jag ska ha, jag stänger upp, sätter på plattan. Och sen tar jag och hämtar mitt steksmörj i kylen. Och då är kylen helt släckt. Alltså den är helt död. Och jag liksom bara så, vad i helvete gör jag nu? En propp har gått, jag har inga proppar hemma som fungerar. Jag har bara de som är i proppskapet och det är någon av dem jag måste byta ut. Det var den första tanken. Jag ringer till mamma desperat, detta har hänt en gång tidigare också. Jag svettas som en idiot, dödstressad, jag är skiträdd på grund av min mat i frysen. Dessutom, alltså liksom, det blir inte dåligt bara så där. Men det är ändå liksom, jag har lagt pengar på det här för att kunna äta det. Och sen hatar jag slänga mat, det är det värsta jag vet. Ja. Men för tag på mamma då, säger vad som är problemet. Hon säger att hon har väldigt mycket på jobb och kommer så fort, eller hon skulle ringa mig så fort som att hon var färdig på jobb. Och det gör hon. Jag säger min situation. Hon köper då proppar till proppskåpet och lägger ut så länge. Och klättrar upp på stolen och checkar läget och hör sig och grejer och tar ut proppar, ingenting händer och så här. Och sen är det en sån liten spakknapp, man ska trycka upp den rätt trög. Så gjorde hon det efter hon hade då bytat ut alla proppar och så fick hon gångströmmen till slut. Och så börjar jag mecka med min spis. Då var det den som hade slagit ut. För det var, där är 4 plattor. En av de plattorna slog ut spisen helt enkelt. Så att den plattan, eller den där man ändrar värmen, den snorgrejen, den ska jag inte använda. Jag kommer inte ringa min hyresvärd imorgon. För det är inte lönt. För jag kommer inte kunna få mig en spis förrän på senast tisdag i alla fall. Så att mig spelar det ingen roll om jag ringer på måndag då. Jag kommer inte använda min spis på lördag. Som det ser ut just nu. Och det blir nu hemma hos mamma. Vi äter eller så äter vi ute igen. Jag vet inte riktigt. Och sen, vad händer så? Men så vet jag liksom att det liksom, jag ska inte röra den plattan, den skruvgrejen till plattan. Så jag ska ringa honom på måndag. Så det är inte lönt att ringa imorgon. Det förstår jag ju också. Och sen fick jag då lagat mitt mat. Jag, som tur är, så är jag ju färdigduschad, men så har jag ju varit så varm så jag känner liksom, vad fan ska jag lägga mig med det här? Jag ska ju, vad heter det, träna imorgon, som det ser ut som. Så, ja. Men jag hoppas att det blir träning imorgon. Det skulle bli riktigt skönt om jag gör det. Alltså, faktiskt. Nej, det var helt sinnessjukt. Men det är rätt skönt att det händer nu. Så jag vet ungefär hur jag ska gå tillväga när jag flyttar härifrån. Om det hade hänt där, vad skulle mamma kunna ha gjort? Inte ett skit av det. Ser ni mina lockar? Alltså detta är min, alltså det, jag har själv torkat mitt hår. Det är, inte, det är så konstigt. För där är det rätt snyggt och där är det lite annorlunda. Jag gör ingenting åt mitt hår, bara själv torkat. Så, men det är rätt intressant nu när man bor. Jag har ändå bott här nu i 5 år i augusti. Som kommer liksom. Och det är nu det händer. Helt sinnessjukt.
när det gäller spisen och proppar och el och allting sånt. Men då vet jag, i och med att inte det händer så jätteofta så kommer jag säkert få panik igen när det väl händer liksom. Men nu är jag förberedd, jag har proppar hemma. Snälla, jag inte, jag måste ha min ström. Vad var det med? Det var jättebra att jag tog min powernap på en timme innan. Det var det faktiskt, för att jag hade inte klarat av kvällen nu. Jag hade varit alldeles för över. Jag hade suttit och gråtit nu, så trött jag hade varit. Och det var jätteskönt att det var verkligen hem, dusch, lägga sig. Alltså det var verkligen så. Och sen fick jag diskat undan. Det är bara köksbordet jag behöver plocka undan på nu. Men det gör jag rätt snabbt imorgon. Jag ska fixa med tvätten imorgon också. Så, men det är ett chill. Det fixar jag imorgon. Och med matlistan. Eller antingen gör jag matlistan imorgon. Eller så. Det är något som knäpper här ute. Det har varit nu flera dagar i rad. Alltså faktiskt. Min morbrors hund har varit och hälsat på mig här också faktiskt. Så jag vet inte om det är. Om det är han som spökar här. Det är så här att. Jag ser inte spöken, men jag känner av deras, vad det heter, aura, deras energi. Jag stod och borstade tänderna igår kväll. Jag kom i säng väldigt sent, tyvärr, igår. Ska komma tidigare i säng idag. Men så var han precis utanför toaletten där jag stod och borstade tänderna. Jag satt ju inte och gjorde mina behov. Och sen när du var färdig så sa jag verkligen till honom, om du inte aktar dig nu så kommer jag att gå på dig, för att jag kan ju inte stå och vänta på honom liksom. Så han, det kändes som att han dufsade iväg och han la sig faktiskt i min säng. Jag kan säga att han gjorde det, för att det blev svinkallt på mina fötter, så jag fick säga till honom sen, nu vill jag få sova, kan du akta dig lite, det börjar bli för kallt. Alltså verkligen. Och ni som tror på det här, varsågoda. Ni som inte tror på det här, whatever. Detta, alltså jag är jättestolt över att jag kan känna. Och jag skulle vilja se honom också. En liten tax. Ludde. Mm. Ingen hund så jag kommer ihåg så. Men det är jätteroligt att han kommer och hälsar på i alla fall. Det var länge sedan sist utöver igår. Men han märker nog också att jag mår bättre utav att här är undanplockat utöver starket så att säga. Så han vill nu hjälpa mig på traven och det är bara gott i det. Absolut. Så, min dag har varit bra. Jag har sovit bra. Jag har varit på DV hela dagen. Alla har varit dödtrötta på DV. Och lite så. Så att, men ja. Vi ses ju med som vanligt, så tumma upp, skriv någonting i beskrivningen om det är någonting. Och prenumerera jättegärna på min kanal, så ses vi imorgon. Godnatt och sov gott.